Anders första videon. Eller ja, första är det egentligen inte. Det ligger en till något gammalt rappel som inte är värt att se. Vad är då Valley Overlanders? Två kollegor, tillika så vänner. Flugfiske, resor och allt däremellan. Självklart utrustning. Vad gällande overlanding, bilar och liknande. Det händer att vi tar en öl ibland. Oj. Häng med! Fundera på att gå ner till Tenån och vispa lite. Jag tror ni ser den bakom oss. Typ 20 meter bakom oss. Om jag orkar, men det är fan inte säkert jag orkar heller. Ska man på med vadarna? Ska ta på med vadarskorna? Fy fan vad drygt. Varmt så in i helvete. Ja. Det är vissa som är flug magneter här. Alltså hunden ser helt sjuk ut. Vad har du gjort, Tor? Han har typ ålat runt i grus och sand och skog och allt möjligt. Han har ändrat färg helt och hållet. Du är grå in i ett öron idag. Ja, svart och vit var han tidigare. Nu är han grå och brun. Ja, det är helt sjukt. Ja, ja, vi får se. Om det blir något fiske. Jag är skitsugen på att stå där nere, men jag är inte sugen på att glida i de jävla fjärtluktande vaderna liksom. De var ekorre. Ja, hunden fått korn på en ekorre. Spring åt här! vi får se hur det blir. Någonstans jag insåg att det var dags att lägga av med allt jag höll på med. Tätt tips. Ta inte emot en drönare med fingerspetsarna. Det gör ont. Sov en natt i taktältet. Han sover aldrig bra i taktältet. Så dåliga madrasser även fast jag har faktiskt lagt igen en extra madrass. Men det kanske beror på gubben i mig. Det är så jävla ont. Men bättre än vad det brukar i alla fall. Så nu håller vi på och packar ihop. Sen far vi hemåt, 2 timmar ungefär, 2,5 kanske, med hummern. Inget fartmonster direkt. Hej, hej. Så nu ska vi ta ner hund. Och sina yogamattor som start. Startbana eller landningsbana. Det är så djupt. Ser jag.
Det här har ju du gjort förr, Thor. Det här går ju hur bra som helst. Så fick. Ja, du ser fick. Åh, vad lätt det var det. Och så kommer morsan. Ja, vänta då. Åh, så. Woohoo! Det funkar alltid det där. Så in och gör det där som alla säger att man ska göra. Gilla, prenumerera, kommentera och tryck på den där lilla klockan uppe i hörnet. Eller nere i hörnet. Ja, skitsamma. Ni vet vad den är. Hej då!